Det stormar ofta där jag bor. Vinden väser, havet tjuter, huset knakar. Och jag är alltid lite rädd. När det slutat storma blir det tyst. På ett konstigt sätt. Jag tror att det är den vanligaste frågan som jag får. Alla kategorier. Alltså så här på utställningar eller så här. Hur lång tid har det här tagit? Så jag tänker att ja, men människor är ju väldigt intresserade av tid. Och jag är också väldigt intresserad av tid. Fast samtidigt tycker jag att det är otroligt viktigt att saker får ta tid. Och att man får liksom göra saker noggrant och eftertänksamt. Och, så att jag slår ju jättegärna ett slag för det. Verkligen. Och det kan ju vara jättesvårt att göra det idag när liksom varenda timme ska räknas i så här kronor och ören och det ska vara effektivt och så. Då blir det ju bara, handlingen i sig blir som någon slags motpol, att man sitter i 2 veckor och broderar 3 centimeter på ett stort lakan. Alltså jag tänker nog att jag egentligen inte har valt, jag har liksom inte tänkt igenom och valt det textila fältet och broderiet, utan jag ser det nog mer som att alltså broderiet och textilen valde mig, eller att det som gled in i mitt arbete utan att jag egentligen hade bestämt att det skulle vara så. Jag lärde mig ett stygn, kedjestygnet, av en vän, och började brodera liksom på så här, ja, men på mina kläder, på jag gjorde små så här börser och utsmyckade saker. Ja, men på den vägen är det. Att det känns som att jag liksom omedvetet öppnade liksom den där textila dörren och klev in och insåg att det är en helt otrolig värld. Jättevärld. Som är, ja, men fantastisk att vara i. Och det var väl lite som att komma hem, tänker jag, nu så här efteråt. Att jag inte alls strävade ditåt, utan att jag bara hamnade där. Och ja, men förstod också den här liksom textila konsthistorien. Att den är också helt magnifik. Och att jag är som en del av den. Och det var väldigt stort att så upptäcka det. Att det också blivit som ett sätt för mig att tänka, tror jag. Alltså att jag är liksom lite beroende av att brodera, tror jag. Helt enkelt. Eller så lite besatt av det. Att jag behöver liksom ha så här det långsamma, monotona, ensamma för att ja, men förstå liksom vad jag håller på med. Eller så här få saker att falla på plats. Alltså jag tänker nog att jag är ganska mycket som någon slags svamp, tror jag. Någon slags tvättsvamp. Så att jag tar in saker. Alltså det kan vara vad som helst. Det kan vara saker jag ser som råkar överhöra i kön på Hemköp eller hör på radio eller ja, men vad som. Saker jag läser eller sådär. Och att jag har inte något speciellt bra så filter så att allt går liksom rakt in. Och det är där det börjar. Processen börjar där på något sätt. Och jag behöver då få ur mig det på något vis. Annars så tror jag att jag kanske skulle så här sprängas. Det börjar kanske med ett träd eller en person som jag vill berätta om. Eller en tiger. Och sen så får liksom bilderna liksom vidare liksom allt eftersom. Jag kan tänka så här, men vad är det för väder idag? Vad är det för färg på himlen? Vad har personen för skor? Vart bor den egentligen? Och så vidare. Det handlar väldigt mycket om ensamhet och om människor som söker efter något som jag inte riktigt vet vad det är och inte de heller. Om att så här, hitta hem. Det handlar väldigt mycket om längtan. Och jag tror att bilderna och liksom tematiken är nog väldigt mycket saker som jag själv tänker väldigt mycket på. Eller som jag kanske är rädd för, som jag inte förstår. Som jag på något vis... bilderna blir som
ett ställe där de frågorna kan få vältra runt och kanske försöka hitta någon slags svar på det som jag själv funderar mycket på. Men så det är ju, det är ju någon slags ödslighet som ändå återkommer, tycker jag, när jag tittar tillbaka på mina bilder. Och det, ja, men det är något som intresserar och skrämmer mig mycket, tror jag. Som jag vill liksom hålla på att rota i. Jag blev ju då kontaktad av Jenny Franke på Mirando förlag, som var intresserad av mitt arbete. Så sågs vi. Så berättade jag om det som jag höll på med i ateljén precis just då. Jag var väldigt upptagen vid ett projekt och lite så spidad över det. Och hon tyckte det var väldigt spännande. Och det samtalet mynnade liksom ut i att vi börjar här och så ser vi. Vi jobbar mot en bildbok. En sak som är väldigt talande för hur att jag har fått tänka om är att efter jag hade träffat Jenny då på bokmässan över en kopp kaffe, så liksom rusade jag hem, eller nej, det gjorde jag inte, jag åkte hem jättesnabbt och liksom kastade min ateljén och började göra en bild. För att jag blev liksom väldigt så fylld av den här berättelsen och ja, det kan se boken och vad roligt så här. Så då gjorde jag en första bild där jag liksom tryckte in hela den här berättelsen i en bild. För det är så som jag brukar berätta liksom. Att berättelsen ryms inom liksom en ram. Och så skickade jag den till Jenny och så kollade, men här, vad tror du om det här? Liksom. Bara, ja, det är en jättefin bild, verkligen. Men nu är hela berättelsen i en bild. Alltså nu ska du göra 19 bilder. Så då fick jag så här, ja, just det. Så då fick jag liksom backa några steg och bara, okej, jag måste verkligen tänka om. Jag måste, alltså, och det var ganska svårt. Så att, jag har sett på jättemycket svårigheter i det här projektet som har varit nytt och svårt och märkligt. Och jag har flera gånger tänkt så här, men det här kommer inte gå. Jag klarar inte av att jobba så här. Det går fan inte. Så har jag fått så här, ta ett djupt andetag. Jo, men jag försöker igen. Det går nog. Och så har jag liksom jobbat mig framåt. Så det var ju helt nytt. Och jag vill ju verkligen slå ett slag för bilden. Liksom bildberättandet. Så att det känns viktigt att bilden fick komma först och så fick orden komma sen, om de ens behövdes. Så att vi sa att vi bestämde att vi låter texten bara, det får bara vara liksom, och det får komma tassande i slutet när vi vet om hur mycket ord som behövs och om de ens behövs och på vilka sidor i så fall och sådär. Så det var liksom det allra sista vi gjorde, att lägga in texten. Jag tänker lite att jag är som samlar på ord. Jag samlar på väldigt mycket olika saker. Men ord är som en viktig del. Jag har en väldigt stor samling av andras ord. Som jag på något vis väver in i mitt eget. Jag tycker om liksom det här med att saker liksom bara fortsätter och fortsätter på något sätt. Att bilderna, bilderna glider in i varandra. I tillvaron på något sätt, att, så här, att jag kan läsa en rad som någon har skrivit för 200 år sedan och den kan liksom glida in i mina tankar och så kan den liksom glida vidare ut i en bild. Och så, att det blir ett sånt, tillvaron blir ett sånt flöde och mina bilder är också det. Och då har det här med repen och sladdarna, och det är som ett sätt att förtydliga det, tror jag, lite för mig själv också, att ett rep kan börja en bild och sen kan det glida in i nästa bild, eller det kan glida ner i ett hål, upp någon annanstans. Och så, att det, så jag gillar väldigt mycket den typen av bildelement som kan ringla liksom. Så därför så har det blivit så att jag också, medan jag gjort ett rep, så har jag också kanske tänkt så här, men vad är det för mer saker som ringlar runt? Ja, men sladdar ringlar runt, och så har det blivit en sladd. Nej, men hela började med att jag köpte en flytväst på en loppis. En flytväst har också varit ett sånt bildelement som jag har hållit på med väldigt mycket. Så jag köpte den där flytvästen och i den så stod det Samuel med stora svarta bokstäver. Jag funderade otroligt mycket på vem den här Samuel var, eller vem det hade varit. Och jag tror att allt sedan den här liksom stora så flyktingkrisen, alltså de här stora flyktingströmmarna, det har liksom så naglat sig fast lite, tror jag, på något vis, liksom alla de här människorna på båtar och liksom orangea flytvästar som går upp omkring på Medelhavet och också, kanske också för att jag i min bildvärld håller på väldigt mycket med människor som är på väg någonstans, eller jag gärna önskar att de skulle vara på väg någonstans.
Så därför, jag tror att det har väldigt mycket med den orangea flytvästen att göra. Men så jag köpte den flytvästen och funderade väldigt mycket på den här Samuel. Liksom letade liksom i litteraturen efter en Samuel. Vem är det? Och sen i samma veva så gick jag på en vandring till Säbyö som ligger utanför Tjörn. Och jag visste att längst ut där på den ön så ligger det en liten stenstuga som jag väldigt gärna vill besöka. Så jag vandrade dit och då var den öppen, den här stugan. Och där inne så låg det som en pärm med lite information om vilka som hade bott där, vem som hade byggt huset och så. Så jag satt där och läste om dem. Och då visade det sig att en av barnen som var uppvuxen i det här huset hette just Samuel. Och alltså de hade, det var ju helt fruktansvärda liksom, förhållanden att växa upp där. Skitkallt och jävligt liksom. Och han då, den här, var den enda liksom, i barnskaran som på något vis verkligen tog sig för något. Tolkade jag liksom. Och lyckades samla ihop tillräckligt mycket pengar. Så att när han blev stor så kunde han köpa en annan tomt. En ny tomt i Skärhamn då. Det lite större samhället. Så att han började bygga ett hus där istället. Och samtidigt så hade han liksom så förlovat sig. Det var så, allting var så lyckligt bra. Men på vägen hem från Skärhamn en dag så förliste båten och välte. Och han hade lärt sig simma också, den här Samuel, tydligen. Så han, och han var tillsammans med en vän i båten. Så att han sa till vännen som inte kunde simma att liksom hålla sig fast i båten. Och så skulle han simma efter hjälp. Men på vägen mot land så drunknade han. Men vännen lyckades bli räddad för att det kom en båt och räddade honom. Så då satt jag liksom där. Jag hade den här flytvästen på mitt arbetsbord. Där det stod Samuel med ett stort bokstäver. Så läste jag om Samuel i den här stenstugan. Och det var en sån där liksom, sten som föll ner i huvudet på något sätt. Att okej, här är han ju. Det är det som är Samuel. Och det var den här berättelsen som jag berättade för min förläggare då, på bokmässan. Och det var där som berättelsen om Sam tog sin början. Så istället för Samuel så heter hon Sam. Och hon är då en flicka istället för en pojke. Alltså de här människorna som jag berättar om, som spelar som huvudrollen i mina bilder. Jag tänker att de längtar väldigt mycket efter något. Eller att de längtar bort eller hem eller vart de nu. Ja, men de längtar, de vill någonstans. Men ofta så står de liksom bara och glor eller sitter och glor eller liksom de gör ju bara är där. Men jag tänker att det händer så himla mycket i deras huvuden liksom. Så att jag började göra fordon för att de skulle ha en möjlighet att ta sig någonstans. Så det var så det började. Att jag tänkte så här, men här har du något, ett flygplan. Nu kan du liksom, kan du i alla fall ta dig iväg ifall du har lust liksom. Jag tänker och hoppas att mina verk är lite konstiga. Då tänker jag att jag har lyckats med någonting. Men det är väl det som är det spännande när saker är lite konstiga också. Att då måste man ju försöka... Ja, men det är då man måste försöka förstå något på något sätt. Man får inte allt bara serverat. Att det är så här är det klart och tydligt. Utan att det är lite märkligt konstigt. Som jag tänker att livet och tillvaron är. Alltså många konstnärer och verkligen min, alltså en av de så här viktigaste näringskällorna på något sätt, alltså mörkret. Om man det där som man inte förstår eller det där som gör ont eller det äckliga och märkliga som skaver. Alltså allt det där. Jag tänker att hade jag inte varit intresserad av det eller att jag inte hade liksom känt av det eller förstått det så vet jag inte om jag ens hade arbetat med konst överhuvudtaget. Men sen tror jag också att det, eller jag har tänkt mycket på det, att det kanske också är det som känns angeläget att dela på något sätt. Att det är liksom, alltså det mörka stråket i tillvaron är för det första det som är tyngst att bära själv, men också det som man känner ett behov av att liksom mötas i på något sätt. Men sen tycker jag det är så himla roligt, alltså jag tycker det är intressant att det går att klä mörkret i så otroligt grälla färger. Det tycker jag är jättefascinerande. Att man tänker så här mörkret, liksom, att det är så här svart och kargt och liksom, stenhårt. Men mitt mörker råkar för tillfället vara otroligt knallgult och turkos och rött och rosa. Jag värderade väldigt högt att det finns någon slags lekfullhet i arbetet och i processen.
Och att man, ja, men som, just på samma sätt som man kan liksom berätta om det allra mörkaste i grälla färger, så tänker jag att det också finns något väldigt stort i att kunna berätta om liksom, liksom de stora existentiella frågorna med någon slags så här, vad vet jag, glimt i ögat liksom. Jag tycker ju väldigt mycket om att befinna mig ändå en, det finns ju liksom stråk av så här surrealism i mitt arbete. Vilket jag tycker, det tycker jag väldigt, jag tycker om det när det är, och det kanske också blir liksom att det också, ja, men det, att det blir en slags humor i det, att saker stämmer inte riktigt, så här proportioner stämmer inte, att saker är inte riktigt på sin rätta plats och så där. Alltså när man bor så här som jag gör nu och har så otroligt nära till havet och till skogen och så har jag nog kommit underfund med att den betyder väldigt mycket mer för mig än vad jag trodde innan. För när jag, alltså jag har ju bott här nu i snart 3 år, tror jag, eller vad nu är. Ja, sånt. Innan dess, liksom, jag hade ateljé mitt i stan, så tänkte jag nog inte så mycket på att det var speciellt viktigt. Men att jag tänkte att jag liksom längtade efter någonting, att det var någonting som fattades lite. Och nu när jag bor här så är jag ju väldigt, alltså jag är mycket i skogen och ja, men vid havet, och jag paddlar kajak och insett att ja, men det finns någon slags kraft där som är jätteviktig för min arbetsprocess faktiskt. Någon slags vila, men också ja, men att det blir som en ingrediens i mitt bildberättande mycket. Att jag kan hitta träd som jag får någon slags samtal med. Och havet är ju, alltså havet är ju att det kan ändra liksom färg och karaktär på bara några timmar. Det är också någon slags, ja, men någon slags kraft, tror jag faktiskt att det är. Så på så sätt spelar det nog väldigt stor roll faktiskt. Vi såg den park indian.